Jag kan berätta att jag håller på att ge ut en skiva här med min poesi, och då är Martin bland annat en av dem som är med på denna skiva, och vi, och det spåret som Martin är med på, det är just från Ikea också, men det blir inte just det här kvittot, utan det är ett annat kvitto som är på skivan. Vänta tills vi har köpt. Ta kaffe. Glöm inte att ta kvitto bara. Ja, precis. Ikea. Ikea, Svenska Försäljnings AB. Bilbyggarvägen 6. Komma. Tre, nio, två, tre, nio, Kalmar. Organisationsnummer, (5) 5 6 0 7 4 (-7 5 6 9. En mjuk glass. 5 kronor. Streck. Total 5 kronor. Moms 12%, 54 öre. Netto 4 kronor och 46 öre. Betalt kontant 5 kronor. Kvitto 266201. Original. Datum var
25 mars 2014. Kvart över fem. Kassör var S. Move. Ja! Kassa 6. Tack för besöket. Och välkommen åter. Martin, kusen. Ha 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 ha